Nu! Jag har ett ambivalent förhållande till det här med sport och idrott. Men nu ska jag dra en sporthistoria från Borlänge. Vet ni vad fotbollslaget i Borlänge heter? Ja. Vad heter det då? Brage. Den här historien utspelar sig på den tiden när Brage var som bäst. Va? Det är inte så länge sedan, på 30-talet någon gång. Då var det så här, va, att Brage var tvungen att vinna en match, va? Annars skulle det gå åt helvete med alltihop. Va? Och när det var 2 minuter, det här pratar de om i Borlänge, alltså än idag pratar de om den här matchen. En traumatisk upplevelse i hela Tunabygdens historia. 2 minuter återstår av matchen, det står 2-2. Brage är tvungen att vinna, då får de en straff. Man skickar fram Bagge från Grycksbo. Han hade ett fruktansvärt skott, sägs det. De lägger upp bollen på mållinjen. Och... vadå? På straffpunkt? Ja, fan, det blir för nära med mållinjen. Nej, en bit ut. Det är riktigt. En bit ut, va? Där ligger, va? Alldeles stilla bollen, va? Och det är stilla i hela Borlänge, va? Ingen vågar säga någonting. Bagge koncentrerar sig. Han löper med bestämda steg mot bollen. Och får på en fullträff. Ett bollfot i 190. Slog i ribba och sprack i 2 delar. Så lädertrasa for över. Men gummiblåsa gick i mål. Exakt. Exakt i detta ögonblick uppstår ett problem, naturligtvis. Är det mål eller är det utanför? Eller är det mellanmål eller vad är det frågan om? De kunde inga rå i hela Borlänge. Nu, de var tvungna att telefonera, som man gjort på den tiden, till fotbollsförbundet och fråga. Hur fan ska vi göra? Lädertrasan ligger bakom en gummiblåsan ligger i mål. Du, de visste inte heller, utan de hade ett det här är sant alltså. De hade något möte om det där nere någonstans i Stockholm. Och sen telefonerar de tillbaka och tar dem hur långt till. Då skickar man fram Brages materialförvaltare. Han skulle lämna besked till publiken. Han går ut på plan med en tratt. Det var innan det fanns högtalet. En tratt. Han riktar tratten mot publiken. Och så säger han. Är vart mål? En gummiblåsa som räknas. Ja, fan. Jag kan inte förstå att jag tycker det där är så jävla roligt. Men alltså, nu vet ni det en annan gång. Det är gummiblåsa som räknas. Och vi har ju funderat över, vi har pratat om det här bakom scen. Vi har kommit fram till att vi tycker det var rätt dumt. För att, och nu, vi har en jävligt fin motivering. Det är det som är inuti som räknas. Ja, men det är inte fint.